graden förhindras. Man kan inte kräva att lärarna ska kunna vara med överallt och hålla uppsikt över eleverna och inte heller vara kontrollant, utan jag skulle vilja utmana svenska föräldrar att faktiskt engagera sig i samtalen som barnen för vid middagsbordet kanske eller vid frukostbordet. Lyssna på vad de säger om kamrater, reagera när det är negativa omdömen och aldrig glömma att det kan vara mitt barn som blir utsatt nästa gång. I studion nu, mor och dotter Lisbeth och Jonna Pipping. Ni har båda varit utsatta för mobbning i skolan och du har sedan skrivit böcker om just kränkningar. Varmt välkomna hit båda två. Tack. Jag tänkte börja med dig, Jonna. Du var mobbad från trean och ända fram till sjuan. Mm. Vad var det som hände dig? Det började en ny elev i trean som genast blev utsatt. Och jag hade hört mycket från mammas föreläsningar så jag tyckte inte att det var okej överhuvudtaget. Så jag sa ifrån. Och då började det helt enkelt. De bytte fokus från henne till mig och jag blev hackkyckling. Vad sa de? Ja, ett öknamn framförallt. Pipping var väldigt roligt att göra narr av. Och just att jag var en skvallerbytta och att jag gick till läraren och gick till min mamma. Så det blev just öknamn som var det värsta. Inte misshandel och sådana saker, utan mest psykisk och inte fysisk. Mm. Vilken hjälp fick du? Ingen från skolan, utan bara hemifrån. Det är inte så bara det, men jag hade gärna haft mycket mer hjälp från skolan. För det hade hjälpt, verkligen. Ja, du stödde precis förstås din dotter och sen har du rest runt i skolor och du pratar om det här med mobbning. Hur stora är problemen runt om i landet skulle du säga? De är väldigt stora. Jag möter väldigt många mobbade barn och kan fasa över att en telefon kan ringa hemma en fredagkväll och det är en förtvivlad förälder som säger: jag vet inte vad jag ska göra, mitt barn är mobbat, nu säger han att han inte vill leva, vad gör vi? Och det tycker jag är allvarligt, att man ringer någon man inte känner, som man har hört namnet på. Och ja, problemet är väldigt stort. De känner sig ensamma, låter det. Ja, väldigt ensamma och man vet inte vart man ska vända sig. Men för snart 3 år sedan så föreläste du faktiskt på den skola som den 13-åriga flickan gick på. Ja. Hur upplevde du den föreläsningen? Jag har föreläst i 12 år och jag har aldrig varit på en skola med så mycket kränkningar. Jag tror aldrig jag har gått av en scen och känt mig kränkt. Och när jag åkte därifrån så tänkte jag att vara barn på den här skolan måste vara förskräckligt. Vad menar du då? Ja, de eleverna kränkte mig som var på scen och tyckte att jag var löjlig och dum. Och det jag hade pratat om var inte något att ha. Och inga vuxna ställde sig upp och försökte få tyst på eleverna som stökade. Och jag pratade med många barn efteråt som sa att det var bra att du var kvar på scenen. Vi har det tufft på den här skolan. Mm. Det här var 3 år sedan. Vi ska säga att ledningen har bytts ut sedan dess. Ja. Och den nuvarande rektorn vill inte intervjuas av SVT idag. Men generellt, vad är det en skola måste göra för att komma till rätta med det här? Ha nolltolerans. Och då är nolltolerans att så blir ett barn knuffat i en korridor och en vuxen ser det, så tar man i det. Hör man ett ord som jävla fitta genom en korridor så stannar man upp och så tar man det. Man låtsas inte som inte det är viktigt, utan det är nolltolerans hela vägen. Och sen när man får vetskap om mobbning som skola så måste det finnas ett maskineri som drar igång direkt. Och målet är att mobbningen ska upphöra här och nu då. Och då hjälper det. Vad är din bild? Om man tar tag i det direkt, hjälper det då? Oh ja. För det första så får man ett självförtroende som elev att skolan bryr sig om mig. Och det var nog det jag förlorade mest, att lärarna inte litade på mig. Så jag sa inte till sist. Och det gjorde att lärarna inte trodde, så att eleverna trodde att de fick fortsätta med det de gjorde. För de såg att de hade lärarna på sin sida och det hade de ju på sitt sätt. Så om lärarna hade visat för mig att det inte var okej och att jag inte skulle bry mig på ett bra sätt, alltså att jag skulle stå upp för mig själv, så hade jag klarat det väldigt mycket bättre än vad jag ändå gjorde. Men om man då är mobbad, vad ska man göra? Vad är ditt råd? Det bästa är om man har föräldrar som man kan prata med. Men känner man att man inte kan det så tycker jag man ska ringa barn- och elevombudet. För jag fick väldigt mycket stöd när jag skrev dit. Så det tycker jag. Och sen ska man såklart försöka prata med skolan, för det finns väldigt bra skolor där lärarna och rektorn lyssnar. Även om jag inte gick på en sån skola. Men en del berättar inte för sina föräldrar. Vad beror det på, tror du? Jag tror man skäms. Alltså jag tror man är rädd att kommentarerna man så ofta kan få i skolan också ska komma hemifrån. Att ja, men om du är sån så får du skylla dig själv. Eller om, ja, men... Och det jag tycker är att en förälder aldrig får fråga, vad gjorde du då? För att eleverna har aldrig gjort något dumt, för man får inte bli utsatt. Det handlar inte om den mobbade och vad den gör, utan det handlar exakt om några andra. Och det handlar oftast om de vuxna, att det är de som måste agera och inte eleven som är mobbad. Som förälder då? Vad ska man göra? Ska man anmäla direkt eller ska man byta skola? Eller vad är ditt råd? Man tar kontakt med skolan. Man pratar med lärare och rektor och så går man på sin magkänsla. Om skolan säger, det här tar vi,
vad bra att du har kommit, då stannar man kvar. Men får man kommentarer som, vi ser det inte så farligt, eller det har inte vi märkt, eller ditt barn är inte så snällt heller, då byter man skola. Då finns det inget hopp, menar du? Nej, jag tycker inte det finns det. Och så anmäler man. Barn- och elevombudet finns som ett skydd och man anmäler även om man ska finnas kvar på skolan. För det gör ju att skolan tvingas att se om man har en bra eller dålig plan. Alltså. Så gå på magkänslan och som förälder ger aldrig. Ger aldrig. Nej. Men det som är komplicerat är nu, det är inte bara skolan, det handlar också om nätet, det handlar på fritiden. Mm. Alltså vilket ansvar har skolan där, tänker du? Vad kan de göra? Jag tycker skolan har ansvar. Jag mobbade skolan och blev på nätet så har jag ansvar. Även som skola. Och jag har mött skolor som har nätvandring. Nätvandring? Man ser till att det finns lärare ute på nätet och då säger lärare till mig, ja men hallå, det har vi inte tid med. Men det rör sig kanske om en timme i månaden om man delar upp tiden. Och de skolor som har nätvandring, de får mindre kränkningar. Det är mindre dumheter som händer på fritiden. Och de ser barnen. De kan se att den här flickan har ju inga vänner nästan på Facebook. Varför? Och så kan man faktiskt upptäcka mobbning den vägen då. Så nätvandring är lika viktigt som att vandra i korridorer och på skolgården då. Till sist, Jonna, du har det bra idag. Vad var det som gjorde att du vände? I sjuan så fick jag en ny lärare som från att jag gick i trean så har jag alltid haft väldigt svårt att lita på människor av olika anledningar. Och att lita på lärare var nog det modigaste jag kunde göra och det funkade faktiskt. Jag fick en jättebra lärare som aldrig sa att det är inte så farligt och du ska inte bry dig utan han tog faktiskt i det. Och så sen i nian så gick jag ut nian och fick byta till ett gymnasium där jag fick gå någonting som jag verkligen älskar. Så det var jättehäftigt. Ja, bra. Tack så hemskt mycket båda två för att ni kom hit till Aktuellt ikväll. Nu fortsätter vi, Claes. Ja, vi ska fortsätta med en väderprognos och vi undrar hur mycket kan man egentligen se av den här kometen som passerar över Sverige just nu? Kometen den heter Pan-STARRS och den passerar just nu över Sverige och kommer vara synlig i ungefär en veckas tid. Om man ska titta åt väster på himlen och mot månen och ganska nära månskäran så kan man se det här ljusande objektet som rör sig. Och som vi ser på bilden, den kommer röra sig då upp mot lite högre höjd på himlen ju längre framåt vi kommer i tiden. Den kommer vara synlig under flera dagar här framöver eftersom vi får ganska klara kvällar. Nu ikväll är det främst Svealand som får klart väder. Till imorgon är det de södra och mellersta delarna av landet. Och sen under helgen är det perfekt för då kommer alla som vill se kometen nog kunna se den i stora delar av landet eftersom det blir kalla och klara kvällar och nätter. Och en kall natt det har vi framför oss även nu neråt 30 minusgrader i norr och omkring 15-20 på många håll i södra Sverige. Och snöandet som har hållit på här över södra Götaland idag det kommer fortsätta under natten. Och till imorgon så har vi kvar det i form av en del snöbyar som envis ligger kvar här. Och det kan nog komma ytterligare kanske någon halv, kanske ytterligare en decimeter på sina håll. Det har kommit rätt mycket snö i Halland nu det senaste dygnet. Även över Svealand får vi snöbyar imorgon och i fjällen drar in en del snöbyar men Norrlandskusten och även ner över norra Svealand ser ut att bli ganska så soligt. Och det fortsätter att vara kallt också fram mot imorgon kväll då snöbyarna avtar allt mer här över Götaland så ökar de dock på istället inom fjälltrakterna och temperaturerna sjunker ganska snabbt i hela landet. Sen fram tills på fredag så fortsätter det att vara kallt väder, ganska så soligt nu igen på många håll.